Sommaren 2006 förändrades mitt liv totalt. Jag var med om en tågolycka, men överlevde mot alla odds. Jag förlorade båda benen och vänster arm. Och jag testade många olika protesfötter, men jag hittade ingen som var riktigt bra. Och jag tränade hårt, men jag ramlade ständigt vid minsta hinder. Jag var därför tvingad att använda rullstol. Så jag började att utveckla en protesfot med större vridförmåga, framförallt i sidled. De skulle göra det lättare för mig att gå utomhus och som jag skulle kunna känna mig trygg med. Protesfoten jag har utvecklat är helt unik i sin rörlighet i sidled. Den rör sig mer likt en mänsklig fot och anpassar sig efter underlaget så att jag behåller balansen. Och jag behöver inte begränsa mig i mitt sätt att leva.